Glimt Sport presenteras i samarbete med OKQ8 Voxnäsmacken. Tvätta i Värmlands nyaste biltvätt. Ja, då önskar vi välkomna till Karlstad och Colorama Arena för match i svenska superligan. Match mellan Karlstad och Jönköping. Två lag som ligger på samma poäng, 19 poäng i serien. Så det kan bli en tuff match. Tillsammans med mig här har jag experten Henrik Lohman. Välkommen. Tack så jättemycket. Vad tror vi om detta då? Jag tror ju på en jämn tillställning mellan två lag som är i desperat behov av poäng. Men vad jag har hört på förhand här så kommer Karlstad gå hårt på två och Jönköping försöker rulla mycket på tre. Någonstans så tror jag att det talar för Karlstad. Ja, nej. Vi har ju hört samma sak där, så att Karlstad kommer ju från förra helgen med seger mot Ändre. Och Linköping vann mot Linköping med 9-0. Så det är ju två lag med vinster i ryggen då som kommer. Ja, var två viktiga segrar för bägge lagarna hade väl haft en liten rad av förluster, så det var viktigt att bryta en sån där trend. Och det är laget som, om något lag kan lyckas få tre poäng här idag, så ja, så innebär det att man kanske säger lite hej då till botten, nedflyttningsstrecket. Ja, precis. Det är ju 19 poäng som vi sa, då. Det är 6 matcher kvar, va? Ja. Så att, nej, det är en viktig match för båda lagen. Absolut. Ja, han kommer nog. Oj! Det var tur om du bröt det, tror jag, Karlstad. Det var ett bra läge. Ja, där kom de ner på djupet och behöll bollen. Exakt. Och då öppnade det upp sig. Mm. Och Jönköpings tredje formation där som var inne och gjorde ett bra byte. Jättebra. Anna Eriksson. Kommer Frida Svan. Oj, det är riktigt nära. Oh! Där har vi 1-0 till Karlstad genom Adina Augustsson. Adina! Tiden är 4:38. Ja, krigar man in ett mål. Ja, viktigt att vara med på retur. Ja, absolut. Du har gjort en Frida Svan för det där. Oj. Ja, Holgersson, ja. Nu kommer den första tvåan. Drabbar Jönköping. Efter 7:14 så får Karlstad chansen en man mer. Ganska tydligt slag. Ja. Då har vi Louise Bilinska som står uppe på vänsterkanten som rightare, som har ett riktigt bra skott. Ja, det var Adina Augustsson igen. Från backposition, sänker in 2-0. Viktigt är som Adina gör att man vågar ta avslut och inte bara rulla runt. Nej, precis. Det är lätt att man hamnar i det ibland i powerplay, att man söker det perfekta läget. Ja, och här fanns det ju folk fram till kassen. Så tror inte hon såg så mycket på den, tyvärr, målvakten. Bra överlämning. Oj, ja. Ja. Oj, vad snyggt. Det var riktigt snyggt. Det var riktigt snyggt. En fin överlämning. Jag är glad där. Jag såg inte den där basen gjorde målet. Det var riktigt snyggt. Bra. En bra agerad utav glad innan det med överlämningen.
Nu har jag haft några avslut här nu, Felicia Glad. Den har klivit in och nu droppar hon istället. Och det där är en bra egenskap hos en spelare att kunna variera sitt spel som hon gör där. Och absolut. Det är ju många som kanske hamnar i det här att man skjuter jämnt. Då är det väldigt lättläst. Utan... Exakt. Det, ja. Det var riktigt snyggt. Vilinska. Söker Amanda på en kross. Vadina igen. Och så över till Bilinska. Det är rätt i täck igen. Den ligger bra i Jönköping. Sex kvar. Oj! Där gick det fort. Amanda Berggren. Amanda Berggren! Ja, det var snyggt. Ja, där hann de inte riktigt med Jönköping. Nej. Och nyper på ett tillslag också i första krysset. Det... Ja, effektivt. Det är bra. Det är inte lätt för målvakten heller att hinna med där. Nej, utan det... det är svårt att hinna över. Första perioden låter så rent nu. Det är fel. Jönköping får en vändning. Oj! Ja. Ja, det är de aggressiva Jönköping. Ja, verkligen aggressiva. Oj! Det lönar sig. Får utdelning också. Ja, men absolut. Det lönar sig definitivt. Det gjorde de också riktigt bra, måste jag säga. Ja, nu gjorde de mål, Ellen Svensson. Ja, nu fick vi det. Ja, vad duktigt. Tackar dagens matchbomsor som är här dagens blomsterande. Som skänker pris till matchens firare en i varje lag. Oj, oj. Bra läge där. Ja, bra spelat. Ja, nu kommer vi få Lodell och spela över på Klara. Oj, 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 oj. Så kan man också göra. Här var en snygg spelvändning. Ja, och ett riktigt bra avslut. Ja. I den där ett par decimeter över backen som är... Den berömda smurfhöjden, ja precis. Ja, det är ju jättesvårt för målvakterna. Ja, det är det. Det här var snyggt gjort av Klara Danielsson. Kommer Klara. Bak till Emma Dahlström, över till Sara Dahlström. Tillbaka till Emma, det är bra spelat i mitten på Malin Hjelm, upp på Emma, tillbaka till Emma och över till Sara. Sara lugnet Dahlström, hon hetsar inte upp så ofta. Oj, där! Ja. Det är det, ja. Det är bra spelat och Karlstad ända bakifrån. Ja, jättebra spelat, samtidigt väldigt passivt av Jönköping. Ja, det... ja, men Johan, absolut. Sara bara släpper ner i hörnet och får tillbaka bollen och Jönköpingsspelaren bryr sig inte, ser det ut som, och Sara kommer till avslut och då är ju Tilda där på returen sen. Så. Ja, exakt. Oj, smäller det framför kassen med Jessica Rolf. Backar de undan lite här, Karlstad? Ja. Nu ska de vara glada att Jessica räddar dem i mål. Nu kommer den tvåa på Karlstad, tror jag. Som ett brev på posten. Ja, det var väl inte annat att räkna med. Lisa Renhjärde som får gå och sätta sig förslag. Vi hade ju ett bra läge här för Jönköping mitt i boxen. Och då kan man ju se här hur Dina och de bägge backarna. Bägge som sjunker ner i knä på målvakten istället. En måste ju två där. Ja. Det är rena tur att det inte blir mål. Ja, det är det. Men nu får de chansen i powerplay. 10-47 har gått på andra perioden. Oj, Tilda vinner den. Det här är Tilda väldigt, väldigt bra på. Hålla boll och vinna tid. Oj, så hittar hon Malin igen där mitt i slottet. Och så hem på Emma. Nu, ja, nu kastar det. Oj. Tilda, oj, ja, hon går på avslut. Oj! Ja, vad säger man? Ja, Malin Hjelm rakar in en boll. Jag tror inte att Robert i Jönköpings båten är allt för glad just nu. Nej, det var ju inte det här de behövde. Nej. Det var
var väl lite taffligt agerande också där utav Elin Pettersson i mål. Ja, det, ja. Hon har bollen och tappar ut den. Och... söker glad. Jag ser med glad här. Oj, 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 den var riktigt snygg den. I de lägena hon vill ha, Elin, ja. Svensson. Exakt. Det var ett snyggt mål, jag måste säga. Hon har gjort två mål, Ellen, och ja. Jag tycker ändå att hon har inte varit speciellt bra idag. Nej. Det är nog tur för Karlstad. Ja, absolut. Andra linjen där inte har varit så pigg som Jönköping behöver för att de ska vinna den här matchen. Så jag Karlstad stoppar i mig i Holgersson på avlastning. Oj, nu är på backe här på Julin. Och hon gör sin gubbe snyggt. Och det är riktigt bra spelat i Jönköping. Det är riktigt, riktigt nära också. Emma Eriksson. Nu har vi en utvisning. Såg inte för vad på Jönköping. Men en tvåa. Tror det är för sex man på plan. Den kan jag tänka mig inte är speciellt kul att få just nu. Felicia Glad går och sätter sig. Två minuter. 12.30 på klockan. Var inte vad Jönköping behövde just nu. Berggren. Lägger ner på Tildar. Rina igen. Provar skott. Det finns Sara framför kassen. Exakt där hon ska stå. Oj, det är riktigt nära av Berggren. Tildar vinner tillbaka bollen ner till Sara. Sara kliver in, över till Berggren. Karina. Karlstad rullar. Sara. Oj, det är så snyggt. Ja, det får jag säga är riktigt himla snyggt spelat. Tilda står på en genialisk passning av Sara Dahlström. Bara rakar in, skjuter det. Och frågan är om inte detta var sviken i kistan. För Jönköping är svårt att se att de orkar resa sig. 13.25 har det gått på tredje perioden. Men... ja. Då har vi Glad och Ellen och kompani in igen. Så det var bara att hämta lite luft. Så de är inne igen. Nu kommer Berggren. Ja, det är bra. Skott ner på Frida Svan. Adina kommer ner bakom kassen. Jönköping vinner tillbaka. 16.46. Julin. Julin som förut har spelat Karlstad. Lägger långt upp för få grad. Var det inte alls det. En frislag i Jönköping. Bra läge. 17 minuter på tiden. Time out. Jönköping. Vi ser. Man har något S i rockare med att ta fram. Oj, det är bra skott. Vet du. Så. Jönköping vinner tillbaka och nu kommer Glad. Karlstad fortsätter att ligga rätt i positioner. Emma Dahlström jobbar hårt. Karlstad rullar igång. 18.17 på klockan. Ner i hörn. Jönköping lägger över. Hjelm kommer. Och nu kommer en spelvärning. Oj! Ribban! Ja, som sagt, de har lägen. Kul att se att Jönköping i alla fall försöker. Tilda lägger mot tom bur. De smiter alldeles bredvid. 50 sekunder kvar. Karlstad kan nog räkna in 3 poäng på kontot igen. Bra spelat över där. Jessica är i målet med. Missförstånd mellan Meja och Jessica Rolf. 30 sekunder kvar. Glad på läge. Nej. Vet inte hur många lägen hon har bränt, men... 25 kvar. Karlstad jobbar på. Adina får bort bollen. Nu får de applåder, Karlstad laget. Helt välförtjänt, måste jag säga. Jag försöker vara så opartisk jag kan, men ja. Lägger långt in och Emma Dahlström har gjort riktigt bra. Glad på kast.
5 sekunder kvar. Berggren skriver upp riktigt bra. Och där går slutsignalen och den slutar 7-3 till Karlstad. Får säga Karlstad gör en riktigt, riktigt bra match. Jönköping är också en bra match. De har inte det lilla extra flytet. De sätter inte chanserna helt enkelt. Men ja, det är kul, kul match att se. Bra med publik. Kul för Karlstad. Glimt Sport presenteras i samarbete med OKQ8 Voxnäsmacken. Tvätta i Värmlands nyaste biltvätt.